Where's the milkman? I'll bet he's sleeping on the job. His milk is delicious. Everybody wants it. He'll be here soon. Then the lies will end. Mikrofonen kanske får... Okej, det är lyd från ord av folk. Yes. Så allt vi sagt hittill, hela två strofer, det kommer inte med. Ser du smilet? Ja! Nej. Det är diggare. Ja, det är lite trångt där under svingarna, det är det. Ta targa då. Ja. Det är bara roskar, jag kör den. Ja, ja. Då kör du. Vad fan? Ja, här var då. Då kör vi då. Yes! Bra kom. Vi kör med väg då. Det är lite folk. Ja, jag kör då. Två sex i Lumna Kamara. Du? Ja, det är lika väl. Vi är mot oss. Det är Hundalsvatten. Det är norra Europas djupaste inköp. Vad är det då? Sist i klö. Ja. What? On the road again. Just can't wait to get on the road again. I can't wait to get on the road again. Du är kanske inte extra akkurat. Nope. Beredskap. Beredskap? Ja. Är det akut? Ja, faktiskt. Akut mjölk? Akut mjölk på fening. Så de sade man lägger till chefen. Ni kommer ner och ni kör därifrån och ni kommer tillbaka på. Så pass. Ja. Men bör det inte att det är skott eller? Politi är skott. Ja. Ja, det är en portal. Det är det, ja. Det är guida tur här, alla portalar nu. Vi ska alla ta vänster, det här gör vi. Ja, nu är vi strax framme, Thomas. Ja. Släng inte då. Bra med frost och så. Det är viktigt. Ja, så går det dock att säga så. Så jag känner lite. Vi hetar lite. Ja, men du liksom... Det är inne i kullen gick det bra då. Ja, men när du kommer ut... Boom! Så jag känner lite. Ja, det är fint. Ja, då har vi hämtat mjölk i Byrkjelo. Så finner oss en burger här och så kommer soppa. Det är en god plan. Ja. Hoppas. Men det var 60-zon här, Gunnar. Jag kör och fick glömma mobilen i bra med kommentarfält på sådana episka sånt. Ja, jag filmar det. Ja. Ja, det är viktigt.